Den nuvarande kyrkan som är byggd i sten uppfördes vid det förra sekelskiftet som ersättning för Bäckaby gamla kyrka med anor från 1300-talet. En kyrka som 1902 flyttades till Stadsparken i Jönköping och som räknades till en av landets främsta träkyrkor men som brann ner i en anlagd brand år 2000. På den gamla kyrkogården finns det erenstralska gravkoret, uppfört vid mitten av 1700-talet av David Nerman Erenstrale som en gång ägde Säby säteri. Han var ordinarie juristprofessor professor vid Lunds universitet och var betecknad som en av den svenska juridiska vetenskapens grundare. Redan på 1700-talet hade man diskuterat reparationer av den gamla kyrkan men under 1800-talet blev det istället aktuellt att bygga en helt ny kyrka i Bäckaby. Bäckaby nuvarande kyrka ritade av arkitekten vid överintendensenbetet Carl Möller som även ritat bland annat Sankt Johannes kyrka i Stockholm. Han skulle senare komma att bli den första generaldirektören för den då nybildade Byggnadsstyrelsen. Bygget av den nya kyrkan gick ut på anbud som vanns av två byggherrar Johan Liljenberg i Hörby och Anders Schunnesson i Körnarp, som tillsammans lämnade ett bud på 39 700 kronor. Det visade sig vara tilltaget i underkant och för att täcka förlusterna fick de båda i efterhand 1000 kronor extra. Den nya kyrkan invigdes söndagen den 8 oktober 1898 av biskop Nio Lindström. Förnamnet är egentligen en förkortning för Nils Johan Olof Herman eller NJOH Lindström som man alltid skrev sig själv, men av allmänheten kallad Nio Lindström. Om invigningen stod det veckan efter att läsa i Vetlandaposten. posten ”Bönedagsmorgonen var kylig, men bjöd på den härligaste solsken. Redan vid åtta tiden började folkskaran samlas. Klockan nio var alla till Bäckaby ledande vägar fyllda med en oavbruten ström av gående och åkande personer. När huvuddörren en kvart över tio öppnades uppkom en oerhörd folkträngsel. Det var minst 2000 personer som hoppades att få någon av de 500 sittplatserna. I den nya kyrkan finns fyra bänkdörrar från den gamla kyrkan dessa som är tillverkade på 1500-talet lämnades kvar eftersom det inte ansågs vara original. 1913 flyttades predikstolen från sin plats vid triumfbågen till den nuvarande och försågs med en trappa. Men även senare har det skett förändringar. I ett brev till Byggnadsstyrelsen 1936 klagade församlingen över att kyrkan var i dåligt skick, främst på grund av fuktskador. Man ansåg också att byggnaden var för stor i förhållande till folkmängden och svår att värma upp. Därför var kyrkan i stort behov av renovering. Byggnadsstyrelsen uppmanade församlingen att anlita en kompetent arkitekt. 1937 upprättade arkitekt Johannes Dahl ett restaureringsförslag men kriget kom emellan och först drygt tio år senare kunde renoveringsarbetena påbörjas. Ursprungligen var en stjärnhimmel målad i det välvda kortaket med två änglar som flankerade korbågen, men vid renoveringen blev dessa övermålade. I kyrkan finns ett krucifix skapat av konstnärinnan Eva Spångberg, eller Förkunnare i trä som hon valde att kalla sig själv. Från början hade kyrkan en mindre privatägd orgel som ägdes av kantor Frödeberg. Han fick betalt för att kyrkan fick lov att bruka hans orgel, men när han slutade tjänsten 1909 tog han med sig sin orgel och därefter hade kyrkan ett harmonium som först 1961 ersattes med den nuvarande orgeln byggd av Olof Hammarberg i Göteborg.